Då ska vi se här då. Här har jag x är mindre än 0 och här har jag x är ett negativt tal. Och här emellan så råder ju ekvivalens. Om x är mindre än 0 så är x ett negativt tal. Om x är ett negativt tal, ja då är det mindre än 0. Så vi har ekvivalens där. Sådär.